Idag tänkte vi prata om näthat. Eftersom vi är några av många, väldigt, väldigt många som är drabbade. I vårt fall rör det sig om en enda vuxen person som trakasserar oss i sociala medier, på tidningars hemsidor, i mejl till kollegor, samarbetspartners, grannar och vänner. Vi tänkte ta hjälp från delar av en text av Shane Kotchan som heter Troll för att beskriva situationen och be er alla där ute att hjälpa till och stoppa näthatet och nättrollen. Det här är fega stackare som gömmer sig bakom sina dataskärmar och som har ett behov av att göra världen lika hemsk som de förmodligen är inuti. Allt för att kunna gömma sig i den. Men ju fler vi är som säger ifrån, desto mindre plats får dessa troll att härja på. För det som de är allra mest rädda för, det är att vi, alla som är drabbade, inte ska hålla tyst. Det var en tid då sådana som ni bodde under broar. Och man skrämde barn med er. Vi växte upp och fick höra att ni inte fanns. Ändå säkrade våra mammor och pappor garderoberna och tittade under våra sängar när vi skulle sova. Sen en dag förändrades världen. Men ni alla förblev de samma. Ni flyttade bara från hålan under bron och började istället ladda upp er i våra hem. Fick dataskärmar till ögon. Det var som att ni inte kunde stå ut med att se något annat än sånt som var fult. Och ni försökte tvinga oss att stänga oss inne. Ni livnärde er på våra rädslor. Era ord har fått både främlingar och närstående att ta livet av sig. Medan ni bara har skrattat. Ni applåderar våldtäkter. Tagit er förbi lagar och poliser som om det vore målgången på en tävling i vem som är kapabel att utföra flest grymheter. Försöker vi att stoppa er, ses det som en inbjudan att återigen använda era tangentbord som katapulter där ni utnyttjar våra lagar om yttrandefrihet och förvandlar dem till lagar av ännu mera grymhet. Vi är fast med er, precis på samma sätt som ni är fast med er. Vi har inte längre råd att låtsas som att ni inte finns. Vi får inte låta er göra middag med andras känslor. Är du drabbad av näthat? Finns det några saker som du bör göra? 1. Uppmana alla som ser näthaten och som kommer i kontakt med det på ett eller annat sätt. Och anmäla det till polisen och till de sociala mediernas anmälningssystem. Blir vi tillräckligt många som anmäler en profil, blir det repressalier. Ta skärmdumpar på allt som skrivs och på användarkonton. Nättrollens användarkonton har sälja några följare eller vänner och väldigt få inlägg. Det gäller att ha bevismaterial. 3. Blockera användaren och anmäl till de sociala mediernas anmälningssystem. Grundproblemet är hatet och att personer tycker att det är rätt att hota folk som är av en annan åsikt. Näthat är inte problemet. Hatet är problemet. 5. Anmäl till polisen. De har mycket små resurser och få som är insatta i hur dessa ärenden ska skötas. Och det utnyttjar givetvis nättrollen. Men varje anmälan du gör sparas på nättrollets personnummer. Och när det blir tillräckligt många kan polisen väcka åtal. Anmäl ditt ärende till Juridikinstitutet. Institutet grundades för att arbeta mot internetrelaterade kränkningar. Arbetet sker främst genom 2 verksamhetsområden. Det första handlar om opinionsbildning och utbildning. Det andra är inriktat på att kostnadsfritt hjälpa individer som utsätts för kränkningar på internet. De hjälper bland annat till med juridisk rådgivning och agerar ombud åt den som behöver få sin sak prövad i domstol om kränkningarna har varit tillräckligt allvarliga. Våga visa civilkurage.
Tillsammans kan vi stoppa hatet och trollen. Puff.